Ha så kul. Tack boys. Ikväll. Vi ses imorgon. Det förtjänar ni bara två. Alltså förväntningar på Hideaway med Mattias. Det är bara umgås, ha det trevligt. Lite kyssar och lite mys och lite ja, sånt där ni vet. Ja. Så vi håller det där, inte mer än så. Hej då hörni. Vi ber oss. Hej då hörni. I am all right. There's something about the way you make me feel inside. I'm counting down the days till we fly away. Edging to the sun, only you and me. I don't wanna waste another day. Oj, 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 oj. Oh my god. Oh, jävlar. Okej. Oj, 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 oj. Det är som ett helt hotellrum alltså. Wow, alltså gud vad mysigt. Här ska vi vara liksom. Ja, men tydligen. Tror ni att Mattias och Karin alltså... Ja, eller vad? Kommer vi bli ihop? Ja, men det känns bra. Det tror jag. Alltså det är fireworks mellan dem. Ja. Alltså bli ihop alltså utanför, alltså på riktigt. Liksom. Ja, de håller på att bygga något nu. Ja. Och det går ju så jävla fort. Det är så jävla kul att se. Mm. Faktiskt. Jag tycker det är jättefint här alltså. Alltså wow. Åh, den här. Nej men seriöst, det är så mysigt alltså. Tack. Ja, det här var magiskt. Spenderar natten här med min Casanova. Skål då. Skål. Tyckte jag var värd att vinna den tävlingen också. Absolut. Det tycker jag. I know. I know. I just met you. But you love. Du är en jättefin person, alltså du är helt såhär, finns såna här killar alltså? Finns de kvar och är singel? Tack detsamma, jag tycker också det är så roligt att du är så öppen också. Det känns jävligt bra för mig. Bra. För det känns som att man kan både ge och ta liksom. Mm, precis. Vad tänker du när du ser Mattias och Karin? Alltså när du ser det de har? Det är kul alltså. Jag tänker såhär, vad är det man hade gjort som man kanske inte gjorde i... Som kanske man inte vill göra framför alla andra? Snälla Mukus, säg inte det alla tror du ska säga. Snyggt Mukus. Du vet att du har gjort rätt liksom. Men vad tänker du? Du trivs med dig själv, alltså yrkesmässigt liksom, vänner, ja men det gör jag liv. Sen vet jag inte vad jag vill göra sen. Men nej. Alltså just nu så är mitt liv jävligt bra. Mm. Men det är det här som saknas, så är det ju. Mm. Så är det ju. Det är väl det man strävar efter. Mm. Men annars så är mitt liv jävligt bra, tycker jag. Ja, det är dags. Det är dags. Ja, det är bra. Att ingen kommer in på balkongen. Jävla sjukt det hade varit. Nej. Han är så fin. Alltså personen... Alltså det går inte att ha en sån fin kille. Jag blir bara så här rörd av tanken att jag får stå med honom. Oh, oj, oj, oj. Han är så farlig alltså. Jag ska gå och stå. Kolla. Det kommer bli varmt ikväll. Ja, lås på den där kalla rackaren. Lampan då. Så.